Havet är en mystisk värld. Människor vet mer om Mars yta än om havsbotten. Och havsvarelserna som lever där. Ja, till och med de ni kan föreställa er har ni föreställt er fel. Som en mäktiga jättekraken, blodtörstiga monster, sänkar av skepp. Var fick ni ens det ifrån? Krakar är majestätiska varelser och ädla beskyddare. Jag är bara Ruby Gilman, normal tonåring. I generationer har vi beskyddat haven och försvarat oss mot den mest maktlystna och farliga fiende av dem alla. Sjöjungfrun? Ja, sjöjungfrun. Oh. Men folk älskar väl sjöjungfrun? Jag älskar det så mycket! Jag älskar det mer, Randall. Såklart de gör. Människor är dumma. Jag heter Chelsea. Sjöjungfrur är själviska fåfänga narcissister. Jag är läcker! Yes, queen! Värst av dem alla. Vad är det som händer? Du, är det okej? Okay? Jag vet din hemlighet. Du är en krake förklädd till människa. Jag måste verkligen gå nu. Och snart kommer alla veta sanningen. Kusses. Är du redo att axla ditt öde? Jag vill bara leva mitt liv. Du har krafter du inte ens kan föreställa dig. Din stund är kommen, Ruby. Ja. Jag vill att du lär mig använda mina krafter. Kamouflage, superfart, kroppsrustning. Få se vad du kan göra. Har jag laserögon? Ja, de är rätt präktiga. Oh. Du är bara en korkad tonåring. Jag är en flipping sjöjungfru. Knack, knack. Vad som än händer, en krake anfall.